Episod 1. Wow, ni slåss väldigt bra. Tack mycket. Du ser ut att kunna bli riktigt bra X-Fight-kämpar. X-Fight-kämpar? Vet inte det. Nej. Det är en tävling. En tävling där bara de bästa, bara de starkaste, bara de snabbaste. En kampsportstävling där allt står på spel. Men ni måste träna mycket. Ja, jag har självförsvar för gamla. Men ni måste börja träna direkt. Vill ni det? Ja, det vill vi. Ja, här är min lilla lya. Vet ni att ni har exakt de rätta stavarna för att slåss? Nej. Nej, där har ni. Ni kanske vill veta lite grann om träningspassen. Hur lång är de? Alltså. Ja, tack. Mm. Ja, de börjar 6 och slutar 8. Okay. Alltså 6 på morgonen och 8 på kväll. Ja, det låter tungt. Mm. Fast om man är tillräckligt stark så klarar man det. Jag har ju en annan elev som heter Bushang. Mm. Vad heter ni förresten? Jag heter Jan Tiger. Jan Tiger alltså. Jan Tiger. Mm. Vad heter du då? Mimbo. Yeah. Mimbo. Jag själv heter jag Fred McFoot. Mm. Mm. Ja. Som sagt, Bushang, han är min bästa elev som jag någonsin har haft. Ja, jag har ju själv tävlat i X-Fight-ligan sen jag var 13 år. Fast när jag var ungefär 60 år, då började jag vinna. Jag började vinna jättemycket. Jag vann i 13 år på raken. Men sen som besegrade en kille mig. Han slog sönder min stav och bröt båda mina ben och min vänster arm. Min stav förresten. Den ligger här borta. Som ni ser så har den gått sönder lite grann här. Det är bara för den där killen som slog sönder. Men ni måste ha massik med er när ni tränar. Mm. Ja, då ses vi väl imorgon då. Mm. Och glöm inte att säga till mamma att ni ska träna hos mig. Nästa morgon. Är det redan här? Mm. Vad bra, vad tidig är ni? Men vad är det där för skit ni har med? Vad sökt! Det är ju superstar, vad blir star? Det här är ju bara en massa lurendrejeri. Gå och släng det där så börjar vi det tidiga morgonträdet. Ja, första morgonpasset. Det enda morgonpasset är att håll stavarna så här, ner på marken och gör 500 armar. Det är inte så svårt, eller hur? Sluta grina, lilla unge man. Bara gör 500 armar. Det är inte så svårt som det ser ut.
Jag har nog tränat på din startgest där. Du går och sätter dig på bänken och vilar ut och tänker på din startgest. Fortsättning följer.